Ja, man hör ju lite sådana här historier om kunder som det har inte hänt hos oss, men jag har hört från andra ställen där det kunder är skeptiska till om man gör något med bilen överhuvudtaget. Hörde det var någon som hade, han hade gjort en service på en bil och då såg han till den tändstiften att de på varje tändstift så var det ditmålat en grön punkt. Och det hade inte normalt sett, så då förstod han det att då hade säkert kunden målat dit där för att se om de om man fick tändstiften utbytta då. Så i varje fall så. Så när han satte dit nya tändstift så målade han dit en punkt på varje tändstift han med då. Sen var ju kunden arg och hävdade att de inte var bytta. Och då frågade han om det var för den gröna punkten. Ja, det var det ju. Ja, jag trodde du ville ha det så jag målade dit den, sa han. Det finns en del sådana här historier.